En grupp av ämnen som är väldigt spännande av flera olika anledningar, det är så kallade nitroföreningar. Och för att vi ska kunna se vad nitroföreningar är för någonting ska jag först förklara hur man gör dem. Vi skriver så här. man kan nitrera metan genom att låta det reagera med salpetersyra. Och det här gör man ofta med svavelsyra som katalysator. Så här ser den reaktionsformeln ut. Vi har lite metan som får reagera med svavelsyra då, HNO3, och så bildas den här, CH3NO2, som är nitrometan. Och så bildas det lite vatten också. Här, det som har hänt är alltså att en väteatom har substituerats med en nitrogrupp, som vi oftast skriver så här, NO2. Om vi nu ska skriva strukturformen för nitrometan, så kan vi skriva den så här. Kol här och tre stycken väte. Och sen har vi den där nitrogruppen här borta. Och man kan skriva den på det här sättet som jag har gjort här. Att kvävet är lite plusladdat och ett av syrorna är minusladdat. Men det går också faktiskt bra att sätta dubbelbindningar till båda syreatomerna och göra alltihopa oladdat. Nåväl! Nitroföreningar, de är explosiva, de allra flesta av dem. Och här har jag en liten videosnutt där jag har lite vanlig bomull, det vill säga cellulosa, som jag har lagt här och ska tända på. Så kan du se. Bomullen, den brinner förstås ganska bra, men den brinner ändå ganska lugnt och stilla. Alldeles strax ska du få se hur jag har lite nitrocellulosa. Det är då bomull som jag har behandlat med både koncentrerad salpetersyra och koncentrerad svavelsyra. Kvar här nu ligger lite rester. Och det ska vi se alldeles strax hur det blir efter att jag har tänt på också lite nitrocellulosa. Här har vi nu lite nitrocellulosa som jag ska tända på istället, får vi se hur det går. Som du ser nu så går reaktionen mycket snabbare och det är nästan ingenting alls kvar där utan nitrocellulosa. Nitroföreningar, de brinner mycket fort, de, många är explosiva. Och varför de är det, det ska jag ta och prata lite grann om. Men först ska vi ta och titta på en välkänd nitroförening som kallas för TNT eller trotyl. Vi skriver så här, en kraftig nitrering av toluen ger oss trinitrotoluen eller TNT. Och den reaktionsformen ser ut så här. vi börjar med toluen här, det är en bensenring med en metylgrupp på. Man kan ju också kalla toluen för metylbensen, men toluen är ett namn som jag vill att du ska kunna. Och så tillsammans med salpetersyra, detta också ofta i närvaro av svavelsyra, så bildas den här molekylen istället. Som egentligen då, det rationella namnet, det är 246-trinitrotoluen, men oftast säger man då bara TNT eller trotyl. Tre stycken vattenmolekyler bildas också i den här reaktionen. Och trotyl, ja, det har man ganska länge använt i bomber och granater, och av olika slag. Under andra världskriget så började man använda det här i verkligt stor skala. Och det kan vara intressant att veta också att atombombers sprängverkande mäts i megaton. Som då, där det är en megaton, motsvarar en sprängverkan på en miljon ton, ton trotyl. Så det är ju rätt så kraftigt faktiskt, just vad det gäller atombomber. Men vi ska ta och titta på det där och försöka besvara frågan varför nitroföreningar är så explosiva. Och då ska vi ta och titta på förbränningen utav nitrometan, CH3NO2. Så här har jag skrivit den. Det är en reaktionsformel som kan vara lite knepig att balansera, så jag har gjort det redan här. Vi har fyra nitrometan, det är CH3NO2, och de här är faktiskt flytande i rumstemperatur. Plus tre stycken syrgas. Och det blir fyra stycken koldioxid och sex stycken vattenmolekyler, i gasfas skriver vi de här också, och två stycken kvävgas. Plus en himla massa värme bildas i den här reaktionen också. Nu ska vi tänka efter på vad det är som behövs för att någonting ska brinna. Och det är ju tre saker. Det behövs ett bränsle, för det första. Det behövs syre, eller ett oxidationsmedel av något slag. Och så behövs det värme också. Och bränslet, ja det är ju kolet i CH3NO2. Så det är kanske inte så mycket att snacka om. Men både syret och oxidationsmedlet och värmen, det kan man prata lite mer om. Så kolet oxideras alltså, men vad är det som reduceras? Vi ska ta och titta på oxidationstalen i den här reaktionsformen. Och då får du kanske repetera oxidationstal lite, det har jag en video för också. Men Just nu kanske det räcker med att du kommer ihåg att syret har oxidationstalet minus 2, utom i syrgas där oxidationstalet är 0. och väte har oxidationstalet plus 1, utom i vissa undantag, men det kommer vi inte att komma in på här. Det där ska vi i alla fall komma ihåg just nu, och så ska vi titta på alla oxidationstalen här i reaktionsformen. Vi har alltså här fyra stycken nitrometan och tre stycken syrgas och så bildas det fyra koldioxid och sex stycken vatten och sex stycken kvävgas. Om vi kikar riktigt noga på det här så ska vi se. Syrgasen reduceras. Vad betyder det att syrgasen reduceras? Jo, att oxidationstalet minskar. Vi tittar här. Oxidationstalet för syrgas här, det är ju noll. Och i vatten som bildas här borta, så är oxidationstalet minus 2, så syrgasen reduceras. Syrgasen är ju ett oxidationsmedel, så det betyder att den kommer att reduceras. Men kvävet i nitrometanen CH3NO2, det reduceras också. Vi tar och tittar på kväve här. I nitrometan så har kväve oxidationstalet plus 4. Det är för att de här två syratomerna här, de har oxidationstalet minus 2. Och för att kompensera det så måste kvävet kväva oxidationstalet plus 4. Och det här, i reaktionen så går oxidationstalet här från plus 4 till 0. Så även kvävet i CH3NO2 reduceras. Det vill säga kvävet i nitrometanet här fungerar som oxidationsmedel också. Så vi har två stycken oxidationsmedel när vi förbränner nitrometan. Vi skriver det. Vi har två oxidationsmedel. Och det bidrar i allra högsta grad till att förbränningen av nitrometan är så explosiv. Att, att nitrometan är explosivt, helt enkelt. Vi kan också passa på att titta förstås på kolet här för säkerhets skull. Kolet, det är ju det som ska oxideras. Det betyder då att oxidationstalet måste öka. Och eftersom väte har oxidationstalet plus 1 i de flesta formler så har kol här oxidationstalet minus 3 Och i koldioxid här har kolet oxidationstalet plus 4 vilket betyder att oxidationstalet har ökat ganska mycket. Så, ja, det är kolet där som har oxiderats. För att kunna prata om värmen här så måste vi sätta upp ett litet energidiagram. Och då kommer ni ihåg energidiagram. Det har jag också en video om. Termokemi är så här. Vi sätter entalpi på y-axeln och reaktionsförlopp på x-axeln. Och så har vi reaktanterna här. Det är fyra stycken nitrometan och tre stycken syrgas. Så behöver vi tillsätta lite grann energi för att uppnå aktiveringsenergin. Men så frigörs det ju väldigt mycket energi här. Och när det frigörs energi, ja, det betyder att det frigörs värme. Och den där värmen som bildas, den används ju sen för att uppnå aktiveringsenergin med allt det andra, så det här blir en reaktion som fortgår av sig själv. Men det frigörs också faktiskt väldigt mycket värme. Och vad beror det på? Jo, så ska jag titta här. Vi har avgiven energi, alltså. Reaktionsformen är exoterm. Produkterna som bildas här, de är mycket stabila. De har ett mycket lägre energiinnehåll än reaktanterna. Titta på kvävgas här, till exempel. Kvävgas där kvävatomerna sitter ihop med en trippelbindning, det är en stark bindning som den sitter ihop med där. Kvävgas som är i princip en inert gas, alltså reaktionströg, eller den är inte reaktionsbelägen alls, vill helst inte reagera med någonting, nästan som en ädelgas. Den är väldigt stabil. Och det betyder att den har mycket lägre energiinnehåll än vad nitrometanet har här. Så det avges mycket energi i den här reaktionen. Och när det då avges mycket energi, mycket värme, så blir ju reaktionen också ganska kraftig, ganska häftig. Och vi skriver då så här, vad gäller just entalpin i kvävgas. Vi har kvävgasens struktur här. Kvävgasen, kvävatomerna, sitter ihop med en trippelbindning. Det är en stark bindning. Och den är väldigt, har väldigt lågt energiinnehåll. Trippelbindning, den är stark. Och så skriver vi kvävgas, N2, det är i princip inert, och reagerar inte med något. Ytterligare en sak som gör att nitroföreningar har så hög sprängverkan, det är att det bildas så mycket gas. Och som ett exempel kan jag då ta här just förbränning av nitrometan. Vi har då 4CH3NO2, och det här är faktiskt flytande. Plus tre stycken syrgasmolekyler och så bildas det fyra koldioxidmolekyler. Och sex stycken vattenmolekyler och två stycken kvävemolekyler. Men de här är allihopa i gasform. Sammanlagt tolv stycken gaspartiklar bildas här. Och samtidigt då som det bara förbrukas tre stycken gaspartiklar. Så det bildas en hel del gas här. Om vi jämför med om man förbränner bara metan, så här. Jämför förbränning av metan, och då har vi CH4 i gasform plus två stycken syrgasmolekyler så bildas det koldioxid och två stycken vatten. Här blir det ingen ökning utav mängden gas överhuvudtaget. Och just den här ökningen utav mängden gas som är när man förbränner nitrometan, det bidrar väldigt mycket till den explosiva verkan som finns i Nitroföreningar. Så det skriver vi också. Den bildade gasen bidrar till explosionen. Men det här utnyttjar man faktiskt inte bara i sprängämnen utan även i bränsle. Till exempel hos dragracingbilar. Nitroglycerin tänkte jag skulle prata om också. Nitroglycerin kanske du känner till. Både att det kan funka som sprängämne och faktiskt som medicin också. Man kan nitrera glycerol med svavelsyra som katalysator, skriver vi. Och ett gammalt namn för glycerol, det är faktiskt glycerin. Det som händer då, vi har den här reaktionsformen. Här har vi glycerol, eller 1, 2, 3 som det också kan kallas. Men vi använder hellre namnet glycerol. Glycerol, det får reagera då med salpetersyra, med svavelsyra som katalysator. Och så bildas den här formen istället, som då kallas för nitroglycerin. Och nitroglycerin, vad händer då när man använder den som medicin? Då använder man den för att behandla kärlkramp. Lovisa! Jag håller på att spela in en film. Jag stänger dörren om mig här. Men det är bra om inte ni för för mycket liv. Jaha, jag trodde han skulle komma också. Men det är bra om inte du, Jona, du och Newton för för mycket liv då? Finemang, jag är klar om en 10 minuter minuter någonting. Okay. Kärlkramp innebär att blodkärlen kring hjärtat, de så kallade kranskärlen, de förträngs, det blir kramp i dem och då får de svårt att få se själva hjärtat med syre. Det är inte så himla bra. Men om man äter, om man tar en tablett med lite nitroglycerin, så omvandlas nitroglycerinet till kvävemonoxid, NO, i kroppen. Och det här kvävemonoxiden, det är en signalsubstans som verkar dilaterande på blodkärlen. Och dilaterande, det betyder avslappnande. Och de, som, som jag sa, det påverkar just glatt muskulatur. Och glatt muskulatur, det är det som sitter runt blodkärlen, då bland annat i hjärtat. Och då lättar det på kärlkrampen. Så att, blodet, så att, så att hjärtat får lättare att få syre till sig. Men nitroglycerin, det kan som sagt också användas som sprängämne. Och framförallt så är det här i, finns nitroglycerin i dynamit. Nitroglycerin i sig är väldigt explosivt och väldigt instabilt och svårhanterligt. Men man kan låta nitroglycerin sugas upp utav en slags lera som kallas för kiselgur. Och då blir det plötsligt väldigt mycket mer stabilt och lätthanterligt och kan formas till avlånga små dynamitgubbar och sådär. Och det är just det som är dynamit. Och det uppfanns utav Alfred Nobel år 1866. Och Alfred Nobel, han blev ju faktiskt oerhört rik tack vare dynamiten. Och för att göra gott för mänskligheten, så att säga, så bestämde han sig för att efter sin död testamentera sin förmögenhet till ett speciellt pris som skulle gå till vetenskapliga framsteg som hade varit mänskligheten till nytta. Och det är just nobelpriset.